köra med om samman. Vad är han? De hatar. Ispremiären i Småland. Det är februari och här är det snö. Ute på Bräcktorpssjön utanför Ljungby. Och det går brett. Just nu har vi hjulhastighet på 110. Och det går brett. Och det är snöigt! Vi har fönsterrutan öppna för att vi ska gå igenom. Och det är jävligt kallt. Tväre på 3:an. Och det går tungt i snön. Nu kommer det kallt. Nu är det kallt igen. Och så slutar vi veva runt så förbannat. Och snön yr in. Nu går det runt förbi det yrigt. Nu snör det. Nu.